Joel Granfors, ett nytt namn kanske för många, men långt ifrån omeriterad. Tvärtom faktiskt. Du är ju regerande mästare både i Aquila Synergy Cup och i Formula Nordic hemma i Sverige. Och i år så inleder du en helt färsk satsning internationellt i England på det brittiska Formel 4-mästerskapet. Väldigt roligt, tycker alla vi som gillar motorsport. Och du är på plats i England just nu, har varit det i drygt 3 veckor vid det här laget. Hur är läget där borta? Nej, men det är bra i England. Jag trivs bra med teamet nu. Vi är på huvudkontoret just nu och så. Just det, hos anrika Fortech Motorsport som du får chansen att tävla för i år. Samma team som också vann mästerskapet förra året med Luke Browning. Hur väl har du acklimatiserat dig hos Fortech och hos familjen Dutton? Nej, men jag skulle säga att jag har gjort det ganska bra ändå. Jag och Olle där, teamchefen, vi har fått en bra relation och samma sak med alla som jobbar här i teamet. Så jag trivs bra här och hoppas att de trivs bra med mig här också. Så. Ni har ju kommit igång också på banan, haft 3 stycken testtillfällen, varav igår det senaste är det första officiella testet på Brands Hatch Indieslinga. Och det såg också väldigt bra ut. Berätta om testet igår, 8:e snabbast totalt, en halv sekund ungefär efter täten, men känslan är att det kanske är ännu lite bättre än så. Om jag känner ju det, vet du det, att jag fick ju inte riktigt till det här i slutet, så jag har ju mycket tid att liksom ge extra liksom. Jag hade ju 3 tior på min tidigare snabbstid liksom. Så säger bara att jag måste bara få upp ett varv där jag sätter allting perfekt. Tyvärr fick jag trafik på det varvet som hade varit så bra annars, men jo, men känner jag ändå att jag kommer med där uppe när jag drar igång så. Ja, tittar man lite på utfallet igår då så fick du ju aldrig någon tid på nya däck under eftermiddagspasset som du säger och var ju faktiskt snabbast av alla som körde på gamla däck, satte sin tid på gamla däck. Så minst sagt en lovande start i England. Vad tycker du generellt om hur den här bilen är att köra och så långt som ni har kommit i arbetet med Fortech så här långt? Nej, men jag skulle säga bilen, den är ganska lydig att köra liksom. Det svänger, ja men då svänger det liksom på riktigt med. Så. Och teamet här så har vi fått ihop det liksom väldigt bra. Jag trivs väldigt bra med teamet och fått upp bra relationer både mekaniker och teamchefen och alla som jobbar här. Så. Och förutom testet på Brands Hatch igår då, så har ni också hunnit med att testa på Donington Park och på Snetterton. Hur ser testagendan ut framöver? Ja, vi får se om kan klämma ihop någonting här nu när jag kommer vara kvar i England ett tag nu på grund av corona och så. Annars är nästa som är helt klart, det är på Silverstone, nästa officiella test där med brittiska F4. Så. Vad har du kunnat dra för slutsatser så här långt, framförallt efter det officiella testet igår? Det ser onekligen bra ut och intressant att notera också att James Headley fanns med i Fortex lineup igår. Han vann 4 race i fjol när han körde det här mästerskapet och du var faktiskt en bit snabbare än honom redan igår. Så trots att det ser väldigt bra ut så långt så vet vi också att naturligtvis är du väldigt ny på bollen och det finns mycket att jobba på säkerligen. Har du identifierat några tydliga delar där du själv känner att det finns utrymme för förbättring? Jo, men det största som jag skulle säga att jag kan förbättra mig på, det är liksom att liksom bli mer, vad man säger, här, bli jämnare på att sätta upp liksom ett perfekt varv liksom. Nu är det liksom, jag har ju farten i mig liksom, så det är bara att försöka få upp det här perfekta varvet liksom, som jag nästan hade där igår. Men ja, det är det jag skulle säga att det är väl det största, bara bli van med bilen och det blir ju så, ju mer man kör liksom så är bättre liksom, blir man ju på allting. Så vi har ju folk där som har kört liksom 2 säsonger innan liksom, som är kvar. Någon särskild reflektion du gör i snabba kontra långsamma kurvor, hur bilen beter sig där och huruvida det passar eller kanske inte passar just din körstil? Nej, men det jag har störst problem med, det är egentligen de snabba. Vi har ju inte så mycket snabba kurvor i Sverige liksom, det är mest de här
tajta kurvorna, 90 graders under 80 och sånt. Så det är väl lite annorlunda från svenska banor också här. Så stor blandning mellan olika kurvor. Det har ju hänt mycket för dig på kort tid. Du har fått ihop den här internationella satsningen bara på några månader efter att du nästan lite togs på sängen av att vinna Formula Nordic lite för fort. Din ursprungsplan vet jag var att försöka göra den attacken i år, 2021. Du hoppade in på att pröva på basis i fjol, stod till och med över den första deltävlingen men vann ändå. Och vann även Aquila Synergy Cup. Har därefter fått ihop den här väldigt spännande satsningen. Och dessutom har du plockats in i det svenska landslag som finns i racing. Du har utsetts till årets talang på ett flertal håll i årets bilsport senast. Och du har också belönats med bland annat Rydell Special Award. Känner du själv att det här verkligen är en nivå upp som du tar nu? Oh ja, det är ju klart, det är ett steg i karriären liksom. Det är ett ganska stort steg också. Det är liksom från nationell racing till internationell liksom. Nu är man ute i världen och kör här liksom. Så känner jag att, ja, som 2020 där, det var ju liksom, planen var ju bara att köra 2021 nu ska det vara, från Nordic liksom. Det gick ju nästan lite för snabbt där så. Ja, men det är stort alltså det. Ja, det verkar gå fort både här och där vad gäller dig. Bara kort avslutningsvis, berätta lite om coronasituationen. Du befinner dig ju i England och har varit där konstant nu i 3 veckors tid för att kunna göra de här testerna. Inga möjligheter att resa fram och tillbaka på grund av karantänsregler. Berätta om utmaningarna som det har medfört för dig. Nej, men det har ju egentligen bara varit som det har varit svårt att komma hit ens, liksom från första början liksom med flyg och sånt. Och sen liksom nu så har det ställt till det här med coronan igen nu. Så det blir ju liksom karantän. Så kom hem till Sverige, måste jag sitta en vecka i karantän liksom. Och sen ska jag flyga tillbaks hit. Sitta 5 dagar till i karantän liksom. Så det blir ju svårt liksom att åka fram och tillbaka till. Det blir så mycket dagar bara i karantän så. Bestämde oss för att liksom stanna kvar här och bara kunna göra så mycket tester som möjligt innan man flyger tillbaka till Sverige. Så. Och dagarna mellan test spenderas i Daventry hos Fortec gissningsvis. Hur pass mycket dataanalyserande jobbar ni med under de här dagarna mellan testerna och hur fyller du din tid i övrigt? Nej, men vet du, ofta så kommer man väl hit liksom 9 på morgonen. Kör man gympass här varje dag och så. Sen när man är klar med gympasset, ja, men då är det liksom, då är det lunchdags. Och sen efter lunch, ja, men då sitter man liksom i simulatorn resten av dagen till klockan 5 här i England. Så. Ja, ryktet säger mig att du redan har börjat slå Fortecs egna rekordnoteringar i den där simulatorn också. Stämmer det? Ja, men jag har väl slått den på ett extra antal banor här så. Han har kommit tillbaka och ska sätta de här nya tiderna igen. Det går ju inte att någon ny kommer att slå hans tider liksom. Så. Det går inte, det går inte. Men Joel, stort tack för pratstunden. Jag är övertygad om att vi kommer få god anledning att återkomma till dig under den här säsongen. Tack för att du tog dig tid, lycka till och ha det bra där borta i England. Ja, tack så mycket.